капилляры, все заморожено сейчас, да? Сейчас, когда на пол все знаю. Это бывает такое. Это бывает такое. А качество хуевое, да? Да, ну он не говорит, типа, ну хуевое, самое хуевое. Så ska jag godta den här claimen då. Nej, så vi har nektat. Vi har bara skrivit bakom en nekt att godta den claimen. Men jag gör det faktiskt. För jag brukar ta en sån e-mails. Jag brukar köra fullständig rörelse med allt. Vi är färdig med oss. Vi brukar ha 3 timmar på det, men jeg så på bildene at orden gikk ikke langt opp.